Hej allihop och välkomna till avsnitt 15 av min julkalender. Idag så har vi med en speciell gäst här, Love Schindel. Wow! Ja, idag är det den 15 december, så då är det dags att öppna adventskalendern. Ja, jag har min kalender här. Vad har du för kalender, Love? Samma, vilket är en överraskning. Va? Ja, men vi öppnar väl lucka 15 då. Den är här nere. Jag ska bara se vart. Jag har hittat den. Okej, vänta. Vi måste öppna samtidigt. Vänta, jag ska bara se vad trycker jag. Okej, 1, 2, 3. Yo, MMS. Shout out. Ja. Men i alla fall, Love, du har en ny edit på gång där, eller hur? Den kommer ut i... Idag. Den kommer ut idag. Ja, Loves nya edit kommer ut idag, så ni får gärna gå in och kolla på Loves kanal om ni vill se den. Mm. Och vad gör du på den här videon då? Och... Kör lite speak, lite flyout och lite face. Okej. Okay. Det är din one year edit va, så ni har filmat den hela sommaren va? Eller? Ja. Okej. Okay. Men vi tar väl och tittar på trailern till videon eller vad tycker du? Mm. Ja, men då tar en titt. Like Fred Astaire, why would I ever care? Ain't no less at the end of it. To you and yours, I am sending it. Beginning to the end of it. You gon' love it. And with Mick co-signing, I could blow up in no time. And I've been doing the rhyming with a little bit of the beat. Tonight, keep put the wiggle in your feet. Individual, unique is I. Competition to shut them down. Then watch how they love it now. It must be the another gram. The end. Just I bring the rain like the weather. Proof is the fabric of my boots. It's cute like whatever. I know a couple fellas that'll wear 'em with a suit, and others that'll wear 'em with shorts. So I salute. I'm flyer than the parachute on the paratrooper. Så där, då har vi tittat på den riktigt fet trailer, Love. Sjukt feta trips. Bam på den. Men jag såg ni hade delat upp videon. Kan du berätta lite om det? Det var en quarterpipe-del, en boxer street och en flyout-del. Okej. Okay. Vad gillar du mest att köra då? Av, box street. Ja, okej. Okay. Är det favoritdelen? Ja. Ja, men... så ni får gå in nu på Loves kanal, Love Schindel Skoter, och titta på hans nya edit. Den är riktigt fet alltså. Så... ja, och ni får följa honom på Instagram. Vad heter du där? Det heter... snabla Love Schindel-skoter. Och ni får följa med också, EO Scooters. Och ja, men Love, jag har en grej nu till dig för att du var så snäll och ville vara med i min julkalender. Åh, oh, vilken överraskning. En KBB grip tape, wow. Handtorkat. Ja. Ja, men tack för att ni tittar på det här avsnittet av min julkalender. Och vi är tillbaka igen imorgon. Så ja, nu får jag säga hej då, Love. Hej då. Hälsa hem. Hej då, tack för att ni tittade. Hej då.